Och när jag väl var liksom, hade signat på och var tvungen att vara där, då, men jag lackade, gjorde jag. Och då såg jag till att träffa rättsaktivister. Liksom. Och den enda organisationen som då Lukashenko lagt ner, rättsorganisationen, träffade jag också. Och såg till att få ut lite information, eller mycket information. Du, på onsdag om precis en vecka så kommer din debutskiva Heal. Just det. Ah. Ja. Debutskiva, det blir så konstigt, men det är ju så. Jag tänkte på det, man låter så fresh, men man känner sig inte så fresh. Nej, men är det mindre nervöst än att stå på scen och sjunga live i Baku? Nej. Jag känner mig inte så jättenervös för den är färdig nu, liksom, och vi får se hur det går, jag hoppas ni gillar det. Crying Out Your Name är första singeln, vad handlar den om? Du vet, jag gillar ju att skildra kärleksstories. Det är någonting där hela plattan är ju bara så olika liksom, aspekter av en relation, liksom separationsångest, och liksom, i det här fallet Crying Out Your Name handlar om en kvinna som då tar till flaskan som ett sätt att dämpa hennes smärta, och det är liksom mångas verklighet. Och det är inte för att knäppa folk på näsan, utan det är bara för att spegla liksom. Vi har våra sätt att dämpa. Och det har vi med all rätt. Men är du lika sentimental som jag då? När man... Jo, om jag är. Ja. Skojar eller? Ja. Jag kan vara riktigt sentimental. Då vet vi. Crying Out Your Name från kommande plattan med Loreen. Heal heter plattan och den här då singeln. About to go in Key's car. Yeah, I'm what you call a mess. I can't remember what went wrong. I started talking to myself. I even hit my favorite song. What would a damsel in distress? And if you ask me where I'm gonna be tonight, ask me if I'm gonna be alright. I'll be crying. To me, I do them all to someone else, and that's how it's gonna be. It takes a lot of self-defense, so don't you ask me where I'm gonna be tonight. Don't ask me if I'm gonna be alright. I'll be crying. I don't want the fight.
Loreen, Crying Out Your Name från debutskivan Heal, som alltså kommer om precis en vecka. Kärlekssorg, uppbrott. Igår var Petra Marklund här, då pratade vi också om hennes nya platta på svenska då, som är en uppbrottsskiva. Mm. Är det här också en uppbrottsskiva? Uppbrott, och pratar relationer då? Liksom, ja. Att man liksom bryter upp. Ja, kanske lite. Jag har analyserat mina stories där, och de kommer ju bara fram, många av dem. Och det är väldigt, väldigt många handlar om uppbrott, gör det liksom. Ja, så det är väl en uppbrottsskiva då. Det här är det. Nej, men även om den här låten då handlade om uppbrott eller någon som tog till tröst, sorry, flaskan, det kan ju inte handla om dig, för du dricker väl fortfarande inte, antar jag. Nej, inte så liksom. Jag har andra sätt att hantera min smärta. När Euphoria kom så var det ju mycket diskussioner om din längtan efter en relation eller inte. Mm. Och sen parades du ihop med någon finländare och det är allt möjligt. Alltså, saknar du att vara i en relation eller har du en relation som jag inte ska fråga mer om? Eller vad? Nej, jag har inte en relation. Jag ska vara helt ärlig. Jag har lite respekt för relationer. Det kräver tid, det kräver engagemang, och där jag är i mitt liv just nu så kan jag inte visa den relationen så mycket respekt, för att jag har inget utrymme. Men man vet aldrig vad som händer, vad som helst kan hända. Men en längtan, inte där jag är nu. Du sa att plattan är klar nu, därför är jag inte så nervös när den kommer om en vecka. Hur länge har du hållit på med den egentligen då? Alltså, den här sommaren har varit den mest intensiva period i mitt liv. Några låtar var färdiga förra året, var de skisserna. Men sen så det har ju hänt en hel del under No Shit, tänkte jag säga. Bara coolt. Så att man vill ju skriva nytt, man vill ha liksom fräscht blod, tänkte jag säga. Mm. Så att jag har hållit på med den intensivt i alla fall 1,5-2 månader. Mm. Det är inte så mycket egentligen. Nej, och sen om man tänker att du kanske alltid har velat göra den då, så blir det fler år. 12, 15, ja. 29 år. 29. Men du, alltså, några låtar har vi hört förut då. Euphoria, Sober, och så förra årets Melodifestivalbidrag, My Heart is Refusing Me. Det har läckt ut också, hörru. Hur känns det? I Frankrike, där har de liksom lyssnat på hela plattan då, i smyg. Ja. Alltså, min spontana reaktion, liksom, så jag kan inte alla regler kring vad som är rätt och fel. Ska en platta, är det bra att en platta läggs? Min spontana reaktion var att, men vad kul, folk är intresserade av att lyssna. Men det kanske blir lite antiklimax. So we've already heard the album. Ja. Ja, men jag tyckte faktiskt att det var rätt så kul att den hade läckt. Men du, nu ska det inte läcka, utan nu ska vi faktiskt få lyssna på en låt från plattan på riktigt. Ja. Ja, In My Head. In My Head är en intim låt som inte är så mörk faktiskt, utan mer sexual. Sådär, ja. Softly whisper your breath, touch me. Your hands read me slowly, giving in. Time is standing still, I'm losing track. Them days are so confusing. I feel you all around, you're everywhere. Can tell if you're for real. Do you feel what I feel? Do you see what I see? Something moving inside, like I'm burning. You off my mind, you're in my head, can't get you off my mind, you're in my head, can't get you off my mind, you're in my head. Your lips read me all over me.
In My Head, Loreen. Premiärspelning för den då, från kommande plattan, Heal. Wow. Ja, men känns det speciellt det, eller är det liksom, jaha, du har hört den så mycket nu så du... Nej, faktiskt inte, men jag gillar att lyssna på den, för jag brukar analysera ljuden och var de är placerade i mixningen och sådär. Det är så kul att man, hur många gånger är man lyssnar på låten och verkligen bara lyssnar? Jag analyserar ju. Hur låter jag där? Ah, okej, okay. Där gick den. Ja, där lät jag lite skev. Ja, nej, men det är okej. Okay. Vad skulle du säga är förändrat hos dig idag jämfört med innan hela den här slagerresan? Jag har nog blivit lite mer hårdhudad, tror jag. Liksom, jag tror att det är ganska så... Det är ett tufft klimat internationellt, liksom, när det blir så här mycket, när det blir så här stort. Liksom, och man måste någonstans hitta ett sätt att behålla och bevara sig själv. Liksom, vilket mer eller mindre innebär att garden upp och lite mer krigar. Liksom, man måste ta fram krigaren i sig. Mm. Men vad håller dig på marken då? Eller samtidigt, vågar du släppa in människor då? För att det behöver man ju också. Ja, men, ja, absolut, absolut. Men just det här att man håller på sin integritet, liksom, snarare så att man skyddar sina människor och sin zon och sig själv. Liksom. För att det blir fler åsikter och det blir liksom... Så att på det sättet har jag nog förändrats, så att jag skyddar nog mitt territorium ännu hårdare. I augusti så fick du ta emot två rockbjörnar då för årets kvinnliga liveartist, årets låt Euphoria. Mm. Och i förrgår så fick du en ny utmärkelse, MTV Music Awards Europe utsåg dig till bästa svenska liveakt. Så nu ska du tävla för Sverige på deras gala då i november i Frankfurt. Ja, just det. I kategorin bästa europeiska artist. Så nu ska du tävla igen då, du är väl inte så förtjust i det egentligen? Ska jag tävla? Ja, du menar, men det där är inte så mycket tävling för mig. Så, du menar att representera Sverige i... Jo. Jo, men det är ju någon slags tävling det där, är det inte så? Ja, kanske. Ja. Jag bryr mig inte så mycket med det. Jag är glad och jag är tacksam, men så det spelar inte så stor roll. Rihanna, Taylor Swift, Justin Bieber och Katy Perry. De är också med där och kan vinna priser. Ja, lovely. Men du, är du så cool? Nej, alltså jag ska vara helt ärlig. Jag var faktiskt glad över MTV Awards i Frankfurt. Det är lite häftigt. Mm, det är klart att det är. Ja, men det är en grym show är det. Det är det. Men hur får du ihop det här? Alltså, visst var det så att du led av scenskräck en gång i tiden? Ja. Men förklara för mig då, för nu sitter vi här och nu är du inte rädd. Nej. Nej. Nej, men alltså, back in the day så var jag i det. Men det har ju förändrats. Jag funkar som så att jag måste vara i det jag är rädd för hela tiden tills det liksom är borta. Så att...
Ja, en gång i tiden så var jag faktiskt, hade jag scenskräck. My Heart Is Refusing Me, där hade jag scenskräck. Alltså jag höll på att dö innan jag skulle ställa mig där. Så påtagligt, för att du vet, det är ett sånt jump från att jag inte har stått på scenen alls liksom, eller kanske sjungt för fåtal, till att sjunga för hela svenska folket plus en publik på flera tusen. Det är lite skillnad. Ja, det kan man säga. Du, Skvaller. Ja. Du har sagt att du ska medverka på Andreas Klerups kommande skiva höst, stämmer det? Kanske. Du har sagt att du ska till Ryssland en sväng nu härnäst, stämmer det? Jag måste tänka, nu ska jag det. Jag vet faktiskt inte, jag är lite snabb. Eventuellt då, kanske. Ska vi släppa den också? Nya plattan heter i alla fall Hill och kommer på onsdag. Och om man har vägarna förbi Solna så är du med och inviger nya arenan Friends där nästa helg, lördag den 27 oktober. Du, tack så mycket för att du kom förbi. Ja, tack Lotta själv för att jag fick komma. Vi hörs. Det gör vi. Debatt mellan presidentkandidaterna, kan man säga. Det här är P4, Sveriges Radio. Fotbollssnack alltså i vår nästa timme.